Woohoo! Höger. Och här kraftig vänster här nere. Och sen kraftig höger här. Jag körde Norja igår. Det var fan det hårdaste de kört. Ja. Det var några punkter de fick gå, men... Nyp ner till höger. Ja. Så jävla bra den här. Det är bra att han är glad för cyklisterna. Ja. Höger här, ja. Här ska man inte vurpa, då dör man. 40 meter klippa där till höger. Här är så jävla fint. Så, och så kör du försiktigt. Det här är dubbelsvart. Det kommer gå bra. Nej, det är svart. Nice.
Juhu! Bra, Marcus! Yes. Good. Snyggt. Jag vet inte var du hade hamnat. Det är städat som fan det här. Det var väldigt mycket svårare tidigare. Första gången jag kör kändes. Ja. Jag hade fel wheelbase. Kom för nära. Åh, det är så grym den här. Jag har inte kört det här på ett år, tror jag. Ja. Yeah. Förstår du vad jag menar med att Norge inte gör den här? Här kan du rulla upp till höger där, bara trycka på. Ja, här är klurigt, kör det lugnt. Snyggt. Rakt fram. Woho! Det är allt. Ja, vi kan köra ner här. Det går bra. Vi ska hitåt. Okej. Okay. Finns det några vägar utan? Då måste vi klättra ut. Ja, det är, vi går förbi huset och sen så cyklar vi upp. Min bil står just här ovanför. Vänta, jag gör så här. Nice job! Tyckte du om Cutedge? Det där är superbra.